Håller. Fan! Nej! Är det inte med mer? Hej! Ja! Välkommen till Saints Row del 6! Nu ska vi dansa, säger Marcus! Herregud. Jävla Marcus. Nya krafter, vi kan bära objekt och ja. För att använda dem för att slå till fordon. Eller, slå till dem för fiender, men ja. Ja, Marcus, du är kul du. Vi är fasta för länge i ett uppdrag där. Ja. Herregud. Ta med nästa uppdrag då. Ja, är du på väg hit eller? Hit? Ja, dit där vi ska till. Ja, den där lilla tvåan. Tvåan vet jag inte om du står med. Är du där nu? Nej, jag är på väg dit. Ja, då är du. Jag tänkte sånt jag är på väg dit till fel. Ja, det gör du alltid. Haha! Kom nu! På väg! Nej, vad är det här? Ja, det Saints Row! Ja, det vet jag, det är Saints Row! Nej! Aha. Hörde du, Marcus? Förstår du? Nej. Alla de där symbolerna är baserade på vart du ska kasta. Så människosymboler kastar du människor. Fordonssymboler kastar du fordon. Vad var du? Vår lilla kissekatt. Oh yeah. Kasta på människor, bilar och Kinky. Professor Genki's Mind Over Murder! Woho! Everybody's favorite alien overlord, Shinyak! That's right, folks. The maven of Mascot Mayhem has teamed up with the conqueror of countless galaxies to create an all-new Genki experience. As folks at home know, by exploiting weaknesses in Zinyak's meticulously crafted simulation, our contestant has gained the power of telekinesis. But they will have the power of the mind to complete the challenges ahead of them today. I can now see why the professor was so eager to test this with Zinyak. This should make for an interesting addition to the Genki family of games. Right you are, Bobby. So let's meet our contestant, the winner of Genki Bowl 7. And our favorite contestant, the president of the United States. Or whatever bits are still floating around in space, right, Zach? Too soon, Bobby. Too soon. Let's get to the action. So, Bobby, how do you think the addition of superpowers is going to affect the game? Dang, you're beating him. Hit the manual draw. Super speed, super jump, and moving things around with the power of your mind. I'm expecting
high action and lots of flailing bodies. Makes you wish you had superpowers, doesn't it, Bobby? I'm just happy not to be stuck in a vat full of foul nutrients. Reliving my worst fears for all of eternity. Ja, det är så sportnivå. Can you imagine Genki and Zinyak flying across the galaxy together, conquering worlds and abducting the biggest badasses each planet has to offer, and pitting them against each other in a superpower to the death? Bobby, are you feeling all right? Or they could team up against an army of mascots, flaming mascots, armed, rocket launchers, and RPGs. Nej, jag har... Eller jo. Dream, Bobby, but as you know, the world's biggest badass har du människor? Locked away years ago. True, en polis, men fan är det? No, we're not, Bobby. And that's it for our first match. Silver! Woohoo! Vad kul! Det var kan en dansa så det är perfekt. Ja. Wow, Tilla. Woohoo! Whoops. Walk me through how Sid is gonna help us free Matt. Vad gör du? Kan vi ta den här? Nej, vi ska ta den som är huvuduppdrag. It's Matt Miller. Vadå, vill du köra katten igen eller? Det var så kul. Fasiken. Jag laddar ammo bara. Snabbare att springa, Marcus, än fordon. Vem behöver fordon när man kan springa så här fort? Ingen aning. Ja, föreställ dig en människa är så här, Marcus. Då är det ingen idé med fordon längre. Tycker inte jag. Speciellt om vi har superkrafter och vi kan bära tunga saker. Vet, och bara kasta bala bara på en hand. Fan. Ja, då behövs det inga fordon längre. Bara människor, människor superkrafter. Dit vi ska. Eller på väg dit, va? Och samtidigt plocka grejer. Vad fan är det nu? Jaha. Nej! Jo! Eller vad du tänker på? Kom nu! Kom nu, låt mig vara katt! Ja, kom nu! Kom nu, jag kommer ni, kom! Hjälp! Du? Slå mot fordon där. Eller fordon. Slå mot fiender. Och hjälp att dö! Hjälp! Hjälp att dö! Jag är död. Jag är... Därför du inte går fram förrän jag kommer. Jo, jag kommer fan. Såklart går jag fram om du ska komma fan. Usch. Marcus fel. Va? Dog du också? Eller vad fan hände? Jag trodde att vi började om det när du dog. Nej! Fan. Vi har inte startat uppdraget. Fan jävlar. Oh! Vad gör du?
gör det nu! Ser du vad Marcus gör i vardag i livet? Han lämnar mig. Herregud. Co-op, invite friends. Kom nu. Ja, det undrar jag med faktiskt. Ja. Är du inne eller? Nej, nu skjuter ingen hare. Jag ser inte dig. Den här fasiken! Åh! Vad har du gjort nu då? Woho! Vad har du gjort, Marcus? Nu hoppas jag att jag kommer. Ja, det sa du, Johnny. Men vart du är vet jag inte. Nej, 420 meter. Ja, det är bra. Jag kan bara starta uppdraget här. Ja. I was shocked when the boss picked you to be the vice president, but you ended up working out. That's only vaguely insulting. Look, you sound just like Julius. Vad är de som såg oss nakna? Jo. Vadå, de räddade oss ifrån från att fastna i det här digitalvärlden. Ja, nu ska vi gå till riktiga världen och rädda några utav våra polare som är också fast där nakna. Ska vi se mer naket? Ja, honom, kom minst honom från Saints Row 3. Nej. Hur vågar Marcus? Uh-oh. You can give me a gun anytime, Kinsey. Well, you don't have superpowers either. Jesus Christ, Kinsey. Why the fuck are there words in my face? It's a command prompt. Just give me a second. Ja, Max, men skacka lite. This brings back memories. Damn it, the camera screwed up. Vad fan? Fucking 80s. Just throwing this out there, but Det här är gamla gott 80-talsspel. I'm trying, but I'm not used to the code they're using. Give me a second. Vem är jag? Ja du, den som inte pekat. Au! Jag lät en styrning på den här fasiken. Jag hatar den här styrningen, jag vet inte knappt. Ja, det här är gamla goda tidigare spel, Marcus. Om du körde stridsvagnen på gamla spel. Nej. Ja, det är bättre. Finally, I get to just blow shit up. Well, I wouldn't want you to go outside your comfort zone. I must say, I am amused at this attempt to save a man who tried to kill you once. Three times, Zinyak. Try to keep up. All the same, what is it you hope to accomplish? Mr. Miller is beyond your help. We'll see about that. Very well. Your futile attempts do entertain me, after all. You girls kick ass! Tank fight! Yeah. That's a lot of firepower. Destroying the tower should destroy the tank with it. Miss Kensington is rather astute for a human. Yeah, well, big towers controlling security on Vad gör du? Va? Det stod att du blev disconnected. Jag är kvar! Nej, det stod att du inte är med längre. Va? Ja! Du hoppar ur! Nej, jag är kvar här i spelet! Det är du som har försvunnit! Nej, det är du! Nej, jag är kvar här! Nej, det är jag som inviter dig för. Jesus Christ, jag är kvar i spelet! Enligt mitt spel så förlorar vi uppdraget på grund av att du inte var längre med. Det här
brings back memories. Damn it, the camera's off. Måste... Nu spelar jag fan det här i själva tanken skit. Kom nu. Jag har inte fått något. I'm trying. Ja, fast vilken jävla. Ja, nu har jag fått. Jag har inte fått något. Ja, nu har jag fått. Fast. Jag är själv här. Nej. Hallå. Det står du kan inte hoppa in när jag är på uppdrag. Fasiken. Ja, men ja. Lycka till. Nej, usch. Visst har vi så kul tillsammans. Nej, alltså jag kan inte jag kan inte heller avbryta det här. Nej. Hur går det? 3D? Ja, du. Sorry, user slipped. Så du styr med den här jädra. Ja. Almost beats dancing. Men vad fasiken? Jag kan inte hjälpa dig så mycket. Nej, jag ser det. Ah, nu är det bättre. Det här är bättre vinkel. Jag visar respekt för dem som gjorde spelutveckling i början. Men fy fan vad jobbigt det var att spela då. Men det var då de spel man hade. I den tiden. Men vad gör du för något nu egentligen? Very well. Your futile attempts do entertain me after all. Ja, det är bra. Jädra skit. Touché. Jävla Marcus, lämnar vi det här? Ja, jag vet. Vi kan inte göra så mycket. Ja, visst mycket. Nej, jag ser inte vad du gör. Det är själv. Nej, du vet jag kör tank, va? Ja. Det var ju så kul med att köra tank. Här tycker jag att det blir väldigt deprimerad. Ja, det är en labyrint. Måste köra en labyrint också. Fasiken. Ja, vilken. Nej, jag vet inte ens vart jag ska. Nej, det vet inte jag heller. Jävla tankar. Ja, det måste vara en tank. Then we grab Matt. Oh, I don't think it should be that easy. He's made the tower invulnerable. Hang on, I'll find a workaround. Nej! Vad fasiken! Hallå? De är omringade. Au, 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 au! Hjälp, Marcus! Jag kan inte göra så mycket! Ja, men hjälp ändå! Hur då? Håll fingrarna. Ja, håll fingrarna. Back me up, Kinsey. Wait, let me try something.
Jag har bara lite liv, fasiken. Maska tillbaka. Vad fan ska min tank gick sönder? Jaha, nu tydligen ska jag köra en motorcykel. Ja, garanterat, ja. Men en fråga. Vadå? Det är inte jag gör nåt. Nej, fortsätt bara. Jag menar, jag bara frågar. Nej, det blir roligt för de andra ser för dig på din sida. Vi gör såhär. Vadå? Ja, jag måste ändå starta den här gången, skitet. Nej! Hallå? Va, nej! Nej, för vadå? Måste man göra sådär, fasiken. Är du inne nu, eller? Nej. Är det så att du är inne med? Nu. Vad har du gjort nu? Ja, börja om det vi ska göra om fan. För det var större uppdrag. Kan du kollapsa till det? Och här gången så hoppar du inte över. Jag hoppar över. Jag har sett det här, bla bla bla. Jävla Marcus, du ska inte hoppa, men du ska inte bara hoppa över. Den här gången Marcus hoppar du inte över. Va, ja. Jag har inte hoppat över någon. Jag har visst det. Jesus Christ, Kinsey. Why the fuck are there words in my face? It's a command prompt. Just give me a second. Woohoo! Woohoo! Damn it, the camera screwed up. Ja, det får du lita med mig också, fan jävel. Fucking 80s. Just throwing this out there, but men Marcus, tänk på de som gjorde det här spelet, Marcus, tidigare, i 80-talet. Då var det sån här typ av spel. Kunde man bara styra så här. Ja, oh, tack gud. Finally, I get to just blow shit up. Well, I wouldn't want you to go outside your comfort zone. Kom nu. I am amused at this attempt to save him. Ja, jag är på väg. Nej. Du lämnar mig sist, fan. Ja, men för du lämnade mig. Ska du säga? Mr. Miller is beyond your help. We'll see about that. Very well. Your futile attempts do entertain me, after all. That was fun. Miss Kensington is rather astute for a human. Yeah, well, big towers controlling security on a linear path. Not very creative for your superior intelligence. Touché. Woohoo! One more to go. Oh.
You're still kind of on my virtual shit list, Kinsey. Or what? Last time we were in cyberspace, you turned me into a sex doll. Dad, are you still mad about that? I said I was sorry. You gave me access to the webcam you set up in Viola's room. That's not an apology, that's creepy. Ow! Skjut! Jag skjuter, är det du som skjuter? Nej. Last tower, then we grab Matt. Oh, I don't think it should be that easy for you. Uh-oh. He's made the tower invulnerable. Hang on, I'll find a workaround. Nay! Upp och ner, fasiken! Fuck inte mig. Det här var jag fick lida medan du var... såg där och väntade på laddning. Fasiken. Nej. Back me up, Kinsey! Wait, can you trust me? Nej, det är ja, tillbaka till motcykeln. And you do. Juhu! Kom nu! Vad fan ska du? Jag vet inte. Oh, look, an alien with a sex complex. Surprising. So this sentiment comes from more than just the Zin, my dear. Tomorrow and tomorrow and tomorrow creeps in this petty pace from day to day. To the last syllable of recorded time. Yeehaw! Our yesterdays have lighted fools the way to dusty death. Nay! No! Nej! Ja, kom nu! Jag försöker, jag tror vi har... Du säger att du skulle tycka att det var kul att köra motorcykel, vad gör du? Nej! Thanks for sharing your high school poetry. It's a quote from Macbeth. Yeah, I don't know. Au! Au! Hur går det? Jag krockar egentligen. Kommer du eller är du på väg? Ja. Jävla tanke. Woohoo! You're coming up on Matt's pillow. Ow! Ow! Prison break without a gun. Chances are it's not a standard behind bars sort of prison. You'll just have to wing it. Wing it. Great. What can go wrong? Oh, and since I can't see what's going on there, Dad will be able to help you either. Look, vad är det? Jättelångt! Jag är snart framme. Ja, jag ser det. Nej. Before I place a choice, walk through the blue door and continue to face yet more failures at saving those closest to you. Your race will live on borrowed time and will, through your fire. Jaha, just vad, det är jättekul. And I will release the humans whom I have collected. I will give them amnesty and even a ship from my fleet to do with as they see fit. However, in choosing this door, you will willingly commit yourself to execution. Nej, inte röda. Where you can prove to be the savior of humanity, or its absolute destroyer.
What am I looking at? This is your life as it led you to this point. Ja, jag undrar, vad händer om man väljer röda? Det här betyder, röda betyder döda dig själv och rädda människor-racet. Eller blåa, rädda din vän och gör så att många andra människor skadar sig. Då tar vi röda. Ja. Vi dog. Fan! Nej! Du sa vi tar röd! Du sa röda, okej! Okay. Ja, det var den, playthrough av Saints Row 4. Vad bra, eller hur? Ser du? Han ljög till mig. Han räddade ingenting. Han ljög. Herregud. Ja, därför man inte ska lita, du vet, onda människor när de säger bara om du offrar dig själv så kan du rädda din människovärde bara, eller hur? Ja. Ungefär som att... What am I looking at? This is your life as it led you to this point. It was total bullshit that you could only carry 200 pounds of poison in the... Wait, is that Matt? Trapped in technology he doesn't Nej. In a cyber he can't control. Matt, stay calm. I'll get you out. Without Miss Kenzie. Vad ska vi skriva? Jag har ingen aning, jag bara skriver på. Det gamla går till det spelet. Jag har ingen aning, jag bara klickar lite. Bla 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 bla. Fasik. Swim to the left. Swim to the left. Drink the milk. Det här är bra. Det här är bra syn. Det här är bra syn. I am slave. Fuck off. Jag är ingenting av det här. Herregud. Jag klarar mig. Nu är det upp till dig. Ja, lycka till Marcus. Det gamla går till spel Marcus. När man bara valde så här vägar vad man skulle gå. Men då var det så här digitalt, du vet, bara. Ja, du vet, som du ser. Nej, det är bra. Ja, det är jättebra du kom fram till den biten. Vet jag redan klar, så jag väntar på dig bara. Man pratar lite Marcus, vad händer? Vad är det här? Jag fattar nada, ingenting här. Tror du att jag fattar ibland? Ja. Nej, du lyckas eller? Jag vet ingenting. Nej. Key, gotta relax. You guys an MI6 agent, take care of himself. You need help, and you're the commander in chief. That's a really good point. Why didn't we think of this earlier? Oh, I did. I'm just not a big fan of Matt. Kinsey, come on. Can't I get some payback? Or he got a little dead, who knows? Oh, he's fine. He's probably having the time of his life exploring Zinyak's ship. Ja, där vi alla är nakna. Kan vi vara nakna själv också? Nej, du vet Marcus att de fångar alla oss nakna och sen kommer vi ut därifrån i världen så är vi nakna. Ja, oh, herregud. Jaha, vi måste därför avsluta den här delen. Ja, rolig del. Wow. Nej. Vi säger som vi brukar. Alla måste dansa. Nej, usch på det. Oh. Vi ses i del... 6, 7, eller vad är det för? Usch på dig. Del 7, ja. Ja, del 7. Det här var 6. Ja. Usch! Ses snart!